Välkomna till en ny vlogg. Här har vi Gurra G. Tjena, tjena. Här har vi Girls in the background. Och vi är på väg till Tennstoppet och ska käka lite lördagslunch. Oj, vad söt. De är jättekola. Rimmad lax. Ja, det tror jag. Ja, den är rå. Wowzy. Nu vill jag höra betyg. Okej, 1-10. 10. Det är faktiskt väldigt, det är sjukt. Allt var 10 förutom smassan. Så vad ger ni den då? Jag ger den 8. Okej, 8. Gurra då? 9 av 10. 9? 9. Ja. Och jag ger den också 9 av 10 faktiskt. Tatsen var. Let's go. Missy. Jag kunde förstå att jag blev en kaffetjej. Det är faktiskt sjukt. Det är faktiskt sjukt. Va? Här kommer bullar. De är sjuka. Jävlar vad färs. Den är ju verkligen oh som en sjuka. Skål, skål. Mm. Alltså, det är nästan som att de är på gränsen till att de är färdiga att rädda det. Ja. Nu går de är perfekta. De är liksom som... Man kan ju liksom inhalera den bara, alltså det, man kan liksom trycka ihop den till en liten boll om man vill. Idag är det en regnig söndag och jag är ute för att få lite frisk luft. Jag ska matcha upp Felicia Gustav. Gud, jag känner mig trött. Jag är lite trött idag. Jag har i alla fall på med min grå kappa. Jag vill också ha en svart bil. För jag har... Fin? Eller är det nej? Det är det du har. Ja. Alla klar. Jag har en ljusgrå, men den blir så... Alltså den går liksom, smälter liksom inte ihop med något annat, fattar du vad jag menar? Och så tror jag att det passar till det på ja. Den här. Sen har jag på mig... Elixir Jeans. Mina boots. Så fruktansvärt tråkigt väder idag. Men om 3 veckor åker vi till... Bali! Vi kommer stå här då. Och ja. Ja. Oj, jag längtar.
här min? Det vilken är min? Den, ja just den stora. Åh oh, jävlar. Det ser faktiskt sjuk ut. De är lite gulliga. Här var ros också. 9 kronor. En liten kaffe to go. Den är ju cool. Jävligt varmt. Nu ska vi göra någonting väldigt spännande. För titta vad jag har. Jag har en julkalender från Klinik. Och jag har inte öppnat en enda lucka, vilket är skitkonstigt. Och det är 8 december idag. Så jag har 8 luckor att öppna. Jag kommer inte behålla någon av de här produkterna själv. Utan jag tänker att 2 av er kommer kunna vinna den här julkalendern. Så jag kommer dela upp allt det här och göra 2 paket. Och det är ju 24 luckor, så det blir 12 produkter i vardera paket. Men jag tänker att vi kan köra tävlingsregler och sånt när jag öppnar den sista luckan. Så det är ingenting som ni behöver göra nu, men bara så att ni vet att den här kommer tävlas ut när vi når slutet av månaden. Okej, ska vi börja då? Jag hade ju faktiskt Kliniks julkalender förra året också. Och jag minns att jag tyckte den var så jävla bra. För det är ju liksom miniprodukter av alla. Det är ju miniprodukter och jag älskar miniprodukter. Jag är lite besatt av det. Perfekt också när man ska iväg och resa. Okej, så här har vi. Det är lite konstigt ljus här inne nu. Men det är för att jag har så himla varmt ljus här inne med alla mina ljusstakar och julgranen. Och, så det blir lite så här gulaktigt. Men det funkar väl ändå. Så här har vi då julkalendern. Lucka nummer 1. Då kör vi. Och i lucka nummer 1 så har vi. Och mina naglar, jag har rivit bort allting så de ser helt fruktansvärda ut. Jag ska gå och göra nya naglar nu inför jul. Och sen när jag åker till Bali, alltså någonting som är så jävla nice med Bali är att det är så sjukt billigt att gå och göra olika typer av behandlingar. Alltså en helkroppsmassage i 1 timme kostar 100 svenska kronor. Och ja, naglarna kostar också typ 100 kronor, vilket är helt sjukt. Så där kommer jag verkligen unna mig sånt. Men då ska vi se, i första luckan så har vi en blush. Och det verkar vara, ja men den heter 12 Pink Pop. Så ljusrosa skulle jag chansa på att den är. Jag vill inte öppna i och med att någon av er ska få ta emot allt det här. Men nice, älskar blush. Det var då lucka nummer 1. Då ska vi se vad lucka nummer 2 är. Där var den. Okej. I lucka nummer 2 så har vi. Oj, vi har ett serum. Nice, det här var en stor produkt. Kul. Här har vi lucka nummer 3. Och oj, också en stor produkt. I lucka nummer 3 så har vi en handkräm. Nice. Fan, det är bra grejer i den här kalendern alltså. Där nere har vi 4. Det är nästan lite kul att spara. Alltså att inte öppna varje dag. Det är roligare att få öppna flera. I lucka nummer 4 så har vi en liquid liner. Eyeliner. Jag vet inte vad det är för färg, men jag antar att det är svart. Ja, black. Då går vi på 5. I lucka nummer 5 så har vi en till blush. Men det verkar vara blushing blush, powder blush och cheek. Jag kan tänka mig att, okej, det är 2 olika. För den i första luckan heter 12 Pink Pop och den är mycket mindre. Den här heter 107 Sunset Glow.
Så det är olika. Den här är också mycket större. Så det kanske är lite olika nyanser i den. Det blir en överraskning helt enkelt för dig som vinner. Vilken var det öppna nu? Okej, femman. Är det en sex eller är det en nio? I lucka nummer sex så har vi en ögonkräm, verkar det som. All about eyes, reduces circles, puffs. Ja, ögonkräm. Då har vi två luckor kvar. Åttan ser jag där, den här är stor. Vad är sjuan då? Där. I lucka nummer sju så har vi Moisture. Ah, det är någon läppprodukt. Hydro Plump Treatment. Okej, okay. Spännande. Sist men inte minst då, lucka nummer åtta. 8 december idag. Ja, för det är också andra advent idag. Inte nu, inte när ni kollar, men för mig är det andra advent idag. Det är ju faktiskt mysigt. Jag skulle haft lite saffransbullar. Alltså, saffransbullen igår. Det är den godaste bullen jag har ätit i hela mitt liv, tror jag. Alltså, jag har aldrig ätit något så saftigt i hela mitt liv. Bor ni i Stockholm och inte testat lillebrors saffransbulle, så måste ni testa. Alltså, det var det sjukaste. Jag är inte så himla mycket för alltså bullar och sånt och kakor. Men den där var alltså helt otrolig faktiskt. Så ja, dit måste ni gå om ni har möjligheten. I lucka nummer 8 så har vi en bronzer. Nice, också stor. Bra grejer hittills faktiskt, måste jag säga. Stänger vi igen den och så öppnar vi resten. Jag tänker att jag öppnar alla luckor i mina vloggar. Så jag får ju vänta lite eller några dagar nu tills jag... För det är roligare att öppna flera stycken, tänker jag, när vi väl öppnar. Men väldigt bra grejer hittills. Okej, ska vi köra en liten sammanfattning då? Vi har ett serum, handkräm, två stycken olika blush, liquid eyeliner, ögonkräm, läppprodukt och en bronzer. Jättebra ju. Ska jag lägga undan det här och så får jag dela upp det på något bra sätt sen då i två paket. För jag tänker att det är roligare att två personer kan vinna än att en person vinner. Det är också många produkter. Ja, och nu då? Klockan är typ 5:30 skulle jag gissa. Jag kollapsade typ. Vi var ute i svängen igår. Jag vloggade inte det för jag tog inte med mig kameran. Men jag och Gustav och Jack, vi gick till... Vi var ju först hemma hos Felicia och Gustav och kollade på Idolfinalen. Vilket var jättemysigt. Nej, först! Efter vi hade varit ute och druckit kaffe och varit och ätit bulle och varit på stan, så mötte jag upp Hugo. Så Hugo kom hit, vi drack lite rödvin och bara satt och catchade upp i typ 2-3 timmar. Sen gick jag hem till Felicia och Gustav och kollade på Idolfinalen. Och sen gick jag, Gustav och Jack vidare ut en sväng. Så vi gick till Lion Bar, som är en, alltså verkligen en bröt pub här nere. Men billig bärs, så vi gick dit och drack två öl. Och sen så drog vi vidare till Tjåget på Söder. Helvete vad mycket folk det var på Tjåget. Alltså det var knökfullt. Så där var vi, så mötte vi upp Emilia och hennes tjejkompis. Och där var vi till stängning. Så jag var väl hemma i typ 3:30. Tog en dusch när jag kom hem i natt faktiskt. Det är faktiskt väldigt underskattat att duscha när man har varit ute och gå och lägga sig. Man mår så mycket bättre när man vaknar då. Så jag duschade, gick och la mig. Och sen så sov jag ut idag. Jag sov typ till 11:30 kanske. Jag minns inte senast jag gjorde det. Och idag har vi bara haft en mysdag. Jag och Felicia och Gustav. Och nu är jag hemma igen. Och bara myser av att vara hemma. Jag älskar att vara hemma nu. Det är så jävla mysigt med julpynt. Och... Däremot så... Jag känner ju att jag saknar lite sällskap. Alltså jag älskar ju att vara i mitt egna sällskap. Men det hade varit så himla mysigt att bara liksom... Ha någon och liksom... Gosa mig lite, känner jag. Nu när Gustav och Felicia gick hem och de pratade om vad de skulle laga för middag, att de skulle se film, och jag bara, åh, det är så mysigt att ni har varandra. Men jag klagar inte, det är verkligen jättemysigt att vara själv också. Men ni vet, ibland när man bara kan så här crava typ någon sällskap. Jag undrar verkligen vart han är. Alltså, kan ni tänka så ibland, ni som inte har träffat er person, eller ni som är singlar som jag? Kan ni tänka på det ibland så här, undra vad min framtida
partner gör just nu. Tänk om han befinner sig runt hörnet eller i samma lägenhetshus. Eller tänk om det är någon jag har gått samma skola med. Eller tänk om det är någon som inte alls bor, som bor på andra sidan jorden, som gör något helt annat. Alltså det är en väldigt spännande tanke att tänka på vem den här personen är och vad den personen gör i talande stund. Det är sådana tankar som jag har i alla fall. Vi får se, jag kanske träffar han på väg till Bali. Vem vet, jag kanske träffar han på flygplatsen. Men låt det snälla inte vara en australienare, för då kommer min mamma få hjärtstopp. Det är ju många australienare på Bali och de är ju väldigt trevliga australienare. Men det hade inte varit bra om jag träffar en från Australien. För jag vill faktiskt inte bo så långt bort heller. Det är liksom, det finns en gräns. Jag är jätteöppen för framtiden och träffar jag någon som bor liksom i Europa någonstans så hade jag absolut kunnat tänka mig flytta. Så länge det är lättvindigt att ta sig hem. Men att bo i Australien hade blivit för komplicerat och för långt bort. För att jag är ändå väldigt mån om att jag vill ha min familj hyfsat nära. Men också om jag får barn i framtiden så vill jag ju att mina barn ska kunna vara nära mamma och pappa och mina bröder. Och, men också med vänner, där det är jobbigt att vara så långt bort liksom. Så nej, det får vi inte hoppas. Jag ska försöka inte dra mig till de australienarna. Men ja, vi får se. Jag är faktiskt väldigt spänd nu på att åka till Bali. Det har liksom inte känts verkligt förrän nu, bara för att nu närmar det sig. Nu är det bara 3 veckor kvar. Vi räknar ut idag att efter den här söndagen så är det 2 söndagar kvar. Varav en är hemma på jul, vilket är bara jättemysigt. Och sen den söndagen därefter, då är vi på en strand. Då byter vi ut det här slasket mot värme, torr mark och strand. Åh! Jag längtar så mycket, jag är så taggad. Det här blir verkligen ett äventyr på ett annat sätt än vad det var sist när jag och Jennifer var på Bali. För att då var vi ju där, men vi var där en månad så vi var ändå där lång tid. Men vi bodde ju en och samma villa hela den perioden. Så det blev ju inte så mycket variation. Vi hängde oftast på samma ställen och rörde oss liksom på samma gator hela tiden. Men denna gången så ska vi ju bo på lite olika ställen. Jag ska ju vara där nästan i 2 månader. Vi ska bo på ett yoga- och surfcamp. Och sen ska vi bo på någon villa. I någon villa i Uluwatu. Som är ett annat ställe där vi bara var över dagen sist. Och det stället kändes skitnice. Jag har också hört så mycket nice om just Uluwatu. Så det ser jag fram emot att spendera mer tid där. Så denna gången blir det inte lika mycket Seminyak och Canggu som det blev sist då. I och med att vår villa låg i Seminyak, Canggu, mellan där. Och sen så har vi ju bara bokat boenden typ halva vistelsen. Så vi har ju också några veckor där vi inte har någonting planerat. Vilket också känns lite kul, för att då kan man gå lite på känsla när man väl är där. Och man kan vara lite mer spontan. Och man kanske träffar några som ska dra dit och kanske man hänger på där. Ja, ni fattar, det blir lite mer utrymme för att vara spontan när man inte liksom bokar allting från start. Det tycker jag känns kul. Så att jag, även fast vi ska tillbaka till samma ställe, alltså åka tillbaka till Bali då, så känns det ändå som att det här blir lite en annan typ av resa, just för att vi ska liksom bo på olika ställen, olika typer av boenden också. Jag är så sjukt taggad på att komma till ett surf- och yoga camp. Dit ska vi, först ska vi våra 2 första nätter, jag, Felicia och Gustav åker ju först, så ska vi bo på bara ett lägenhetshotell som jag bokade. Och sen då på nyårsafton så checkar vi in på det här campet då. Och den veckan så lär ju vi surfa och göra den grejen liksom. Vilket ska bli skitkul. Ja, nu är vi så himla vana vid att surfa i Europa och i det typ av klimatet. Och ha våtdräkter och vattnet är ju svinkallt. Och det här blir något helt annat att surfa i tropisk miljö. Eller så tropisk klimat. Så jag ska köpa någon snygg baddräkt jag kan surfa i. Det ska bara bli spännande att testa surfa fast på ett annat ställe. Och under andra förutsättningar liksom. Så det blir liksom första veckan. Och sen då efter det, för att det här campet ligger i Seminyak om jag förstått det rätt. Sen efter det så har vi då bokat en villa i Uluwatu i 12 dagar. Vilket är typ 1 timme från Seminyak och Canggu. Och där är det inte lika turistat som Canggu. Det ser jag fram emot så mycket. Och under den tiden vi bor där, då kommer också Jennifer. Ja, så det ska bara bli skitkul. Jag är så taggad på att vlogga och nu är Gurra med. Så vi kommer filma med drönare och vi har GoPro med. Vi kommer filma när vi surfar. Och jag är taggad på att testa så många olika nya matställen. Maten är helt sjukt god på
på Bali. Det var verkligen någonting som jag... Maten var helt... Alltså jag tror inte jag åt någonting som jag inte tyckte om en enda gång. Och då var vi ändå där en månad. Och sen bara liksom... Jag bara längtar så sjukt mycket nu. Men först jul, det längtar jag faktiskt också till sjukt mycket. Det ska bli så mysigt att komma hem till familjen och bara mysa och ha kvalitetstid. Ja, nej men nu har jag pratat på här, som vanligt, med mig. Men tack för att ni är här och tittar och vi ses helt enkelt i nästa vlogg. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Jag glömmer att påminna om det, jag är väldigt dålig på det. Men nu har jag också nått, jag sa att jag skulle sluta prata men jag vill bara säga en sak till. Jag har ju också nått 17 000 prenumeranter nu, vilket känns väldigt stort. Det känns alltid väldigt stort när man når ett nytt liksom, tusental. 17 000 är vi nu på 2 år och vad har jag, typ 100, nu har jag inte telefonen här, men typ 160 eller 190 videos, det var något av dem, jag kommer inte ihåg. Det är ganska sjukt, det känns helt otroligt, men jag är så tacksam. Ja, vi ses i nästa vlogg. Tack för att ni kollade på den här videon, hoppas att ni tyckte om den och ha en jättefin dag, kväll, morgon, när ni nu än tittar på det här. Puss och kram, ni är bäst. Thank you.